Var den första den här med kebaben? Nej, den är inte först. Herregud, den där kebaben. Åh, jag är för evigt stämplad som kebabkvinnan. Välkomna allihopa. Det här är andra avsnittet av Babas Drive-Thru. Med oss idag kommer vi ha en väldigt speciell gäst. Någonting som sticker ut från vad vi har gjort tidigare. Den här kvinnan är helt fantastisk. Hon har vunnit Altis inom sin kategori. Hon har Sveriges största matblogg. Jag tänker helt enkelt att vi ringer upp henne och kollar vart hon är, för jag är här omkring i krokarna. Hej! Hej Zeina! Hallå, hallå! Är det bra med dig? Det är bra, tack. Hur är det själv? Det är bra, tack. Jag är här i krokarna. Jag tänkte att jag plockar upp dig. Så går vi till... Ja, men jag står och väntar på dig. Perfekt. Jalla. Jalla. Yes. Hej. Vem är du? Om vi säger bara kortfattat för alla som inte vet vem du är. Jag tänker att jag har en lite yngre målgrupp som kanske inte känner till dig. Bara förklara kort och gott vem Zeina Murtada är. Ja, vem är jag? Jag är den där kvinnan som alltid lagar mat. Det är det när folk träffar mig. Är det du som lagar mat? Det är jag. Jag har lärt mig att laga mat hemma i min mammas kök. Jag driver en av Sveriges största matbloggar, Zeinas Kitchen. Eller som vissa brukar kalla mig, Zeinas Chicken. När de inte har koll på vem jag är. Och jag lagar mat på tv, skriver kokböcker. Ja, jag har egna produkter på mathyllan i affärerna. Så att allt som har med mat att göra, det jobbar jag med. Jag blev så glad när ni tog kontakt med mig, för det är faktiskt mina barn är era alltså jättestora fans. Min dotter var så här, vi måste till Babas burgare. Jag var Babas burgare. De bara, ja, det är en hamburgare. Alla äter där. Vi måste också gå. Och då gick vi till Kista och de fick bestämma, för att min dotter hade ätit så mycket hos er. Och jag blev så här, bara, wow. Och så gick jag in på Instagram-kontot. Jag bara, oh my god. Jag måste göra någonting med dem. Och så blev det. Tacka din dotter och dina barn. Jag älskar Instagram och sociala medier. Och jag älskar hur ni sköter det. Det är så professionellt. Det finns vissa restauranger som är grymma. Men deras Instagram sänker dem totalt. Du vet. Men ni har gjort det helt annorlunda. Men det ligger ju så mycket jobb. Alltså ligger enormt mycket jobb. Och jag har vänner som... Alltså, säger shit, den här maten som hon gör här, eller det är inte så vanligt egentligen för i våran, i alla fall i min krets, att mina vänner skickar matbilder till mig. Nej, alltså, okay. Men ja, det har hänt. Jag har ju läst på lite om dig och vet att du kommer från Libanon ursprungligen, men så läste jag även någonstans att du var född i Sierra Leone. Ja, det stämmer. Och alltså Libanon, Sierra Leone, det... Hur hamnar man där? Det... Många libaneser hamnade just i Västafrika. Det blev ett inbördeskrig i Libanon på 70-talet. Och många libaneser flydde, mina föräldrar också. Och mina föräldrar hamnade i Sierra Leone. Och det var väldigt fint. Jag vet inte om du sett filmen Blood Diamond. Det var på den tiden. Det var väldigt fint och vi hamnade i en stad som heter Freetown. Jag var inte född, det var mina föräldrar. Och där föddes jag. Så det var så det gick till. Okay. Att jag hamnade där och vi bodde där tills jag var 4,5 år. Det är mamma som har lärt dig laga mat. Har hon någon inspirationskälla, eller är det bara, det bara finns i familjen det här med matlagning? Du vet, Mellanöstern. Du kommer själv, var kommer du ifrån? Jag är syrian, så jag är från Mellanöstern. Ja, men du vet liksom hur den maten är så viktig. Det är så en central del av livet. Jag vet inte, min mamma var så här, folk som inte kan laga mat, vad är det för fel på dem? Liksom, man ska kunna laga mat. Min mamma, hon var bossen i köket. Exakt. Men min pappa lagade också mycket mat. Lyssnar du på musik när du lagar mat? Absolut. Det är ett måste. Det är musik och gärna så att jag är själv hemma.
mjukiskläder, musik och man bara så dansar och lagar mat samtidigt. Är det någon särskild låt som du till den här särskilda maträtten? Mm. Eller är det bara... Jag bara kör. Alltså det är liksom humör. Jag känner mig typ så här, inte stressad att jag ska få upp middagen på bordet, utan humöret är på topp. Då kanske någon arabisk musik med mycket, mycket den här... hur ska man förklara arabisk musik? Derbeke och sådär. Eller så kan det vara... Jag gillar Werk Fouri. Det han är jättebra. Det gillar jag. Utöver det så brukar jag lyssna på svensk hiphop, amerikansk hiphop. Jag är mycket mer hiphop, R&B. Ja. Vad är din to go to? Jag tycker afropop. Alltså den här lite... Det är så, så skön musik, brukar jag lyssna på. Jag tycker om den typen av musiken. Hiphop, min son älskar svensk hiphop. Jag får alltid lyssna på alla de här Drelo, alla de när de svär, när de svär. Jag bara... men shout out till Drelo. Han är, min son älskar dem. Alla de här hiphopartisterna, han har massa. Det är hans, alla rapartister. Men Wiley Kfouri är jättebra. Ska vi lyssna? Men det här är fint faktiskt. Jag älskar arabisk musik. Det är så mycket alltså instrument. Visst är den här jättegammal? Den är jättegammal. Det här var min mammas favoritsång. Hon tänkte alltid på min bror när hon lyssnade på den. För det handlas... Ja, den är jättefin. Och den här låten handlar ju om någon som saknar någon man tycker om. Verkligen. Och så säger han typ vinden går kalla tillbaka på den här personen. Säger att jag saknar honom. Det blev lite känslomässigt här. Ja. Men det är en fin låt. Jättefin. Hur kändes omställningen från att vara vilken normal människa som helst till att alla i hela Sverige känner till dig? Du har produkter överallt i de största livsmedelsbutikerna. Du har kockböcker, du är med på TV. Hur kändes den omställningen för dels dig och dels din familj? Och... Ja, den var galen, för att allt det här hände för 5 år sedan. Innan dess så var jag en helt föräldraledig student i en tid i livet där jag inte hade någon aning om vad jag skulle göra av mitt liv. Så att den omställningen var lite, ja, men den var lite läskig, för att jag då på den tiden när det började bli jättestort så var jag väl, ja, men det fanns inga kockar på TV överhuvudtaget som såg ut som mig. Kvinna från Mellanöstern med slöja. Det fanns inte. Och så får jag min första så här, vill du laga mat på Nyhetsmorgon? Jag bara, herregud. Var den första den här med kebaben? Nej, den är inte först. Herregud, den där kebaben. Åh, jag är för evigt stämplad som kebabkvinnan. Jag såg den bara snabbt igår för att jag ville så här, få lite fakta om dig, typ så hur du beter dig på TV och sånt. Den kebab jag gjorde på Nyhetsmorgon, jag gjorde den på midsommardagen. Nyhetsmorgon sa, vi har haft midsommarmat hela veckan. Kan du komma in och laga något helt annat på midsommardagen? Jag bara, absolut. Jag är helt rätt person att göra det här. Jag går dit, jag lagar kebab och så går jag från sändningen. Och jag har... Det står om mig överallt. Det SD, politiker har skrivit om mig. Jag får hot. Jag får för att jag förstör de svenska traditionerna. Hur vågar jag gå på TV på midsommardagen och laga kebab? De vill se sill och potatis. Inte en kvinna från Mellanöstern som lagar kebab. Hur bemötte du den här kritiken? Alltså, var det första gången du fick sån kritik? Nej, jag får alltid, när jag är på TV, när jag syns mycket, så får jag alltid, det ingår. Jag får mycket kärlek, mycket pepp, mycket stöd. Jag måste säga att majoriteten är peppande och älskar det man gör. Och så finns det väl de som låter högt och skriker och gör allt för att vara taskiga. Och det är väl oftast är det någon... Det är rasism. Det är inte så att det är klagomål på min mat. Du skämde ut dig, du brände köttet eller vad det är. Utan det är...
du bor i Sverige, lagar svensk mat för fan. Och när jag fick min så här första tv-tillfälle, jag tänkte jag måste ta tillvara på det här. Jag måste vara superartig, jag måste vara superprofessionell, jag måste göra allt för att bevisa att jag är bra. Jag ska inte prata om den här baksidan, tänk om TV4 inte vill ha tillbaka mig. Jag tänkte på så mycket hur jag ska göra för att passa in. Så att jag tyckte det var jättejobbigt, men jag pratade typ inte om det. Men sen så nådde jag en punkt, jag bara herregud, det här är inte okej. Varför ska folk skriva så? Så jag nämnde det en gång på min Instagram och jag fick jättemycket stöd. Och det var sån lättnad att prata om det, för att det var också, det är ju många människors vardag. Verkligen. På ett helt annat sätt. Verkligen. Rasismen och... så det är jobbigt när det händer, när någon skriver det, men jag försöker bara för den stunden bara logga ut. Alltså inte... Och aldrig, det är det de vill, att jag ska bemöta med typ dra åt helvete. Men det gör jag inte, utan jag bara säger du behöver en kram. Det är bara att ignorera. Ja. Men vad gör Zeina Murtada när hon inte lagar mat? Eller när hon inte syns på tv? Eller när hon inte är aktiv på det sättet? Det är umgås med min familj. Det är även hålla kontakt med familjen, som inte bara mina barn, mina syskon, min pappa. Så att jag försöker att inte vara sån här superstressad mamma som inte ens kan vara fri på helgerna eller på kvällarna. Så det är umgås med mina barn. Sitta på golvet och vad vet jag, bygga Lego. Eller... Underbart. Helt rätt. Som det ska vara. Om jag får ställa dig en så här lite svårare fråga. Om det bara finns en maträtt du får tillaga under resten av året. Ja. Vilken skulle det vara? Alltså om jag bara skulle laga en rätt och njuta av den utan att tröttna, då tror jag skulle välja dolma. Mm. För du får så mycket i den rätten. Du får liksom så mycket olika grejer. Och dolma, de som inte känner till det, vet ingenting. Nej, men... Den som vet, den vet. Den som vet, den vet. Nej, men det är så här urgröpta, fyllda grönsaker. Det är svårt att välja en favoriträtt för att jag älskar mat. Det är som att säga så här, vem av dina barn är dina favoriter? Jag kan inte välja. Men om jag ska välja så här en grej som jag tycker men det här kan jag äta och bara njuta av. Om man har ätit så här riktigt god gryta som är så här kokat länge. Det är mycket så här kryddor, ett nybakat bröd till och man bara doppar rakt ner i en gryta och det ska vara så här starkt. Det tycker jag är jättegott. Det tycker jag är så här oslagbart. Har du några tips till människor som dels ser upp till dig, dels som kanske är lite vilsna i sådana människor som känner att jag vet inte vad jag vill göra i livet? Låt ingen någonsin tala om för dig vad du kan och inte kan. Aldrig. Utan har du din grej, din passion, en dröm som du vill uppnå, låt ingen stoppa dig. Alltså hade jag lyssnat på vad många sa till mig när jag började bli känd och många sagt att du ska liksom börja inte laga bara så här arabisk mat eller vad vet jag, en kvinna från Mellanöstern kan inte lyckas som tv-kock med slöja och så där. Du kanske måste ändra om dig själv. Om jag hade lyssnat på folk så kanske inte jag hade kommit dit jag är idag. Så gör din grej, var dig själv. Har du en dröm, bara kör. Wise words. Var dig själv, alltid, alltid, alltid. Och man behöver inte vara... Man ska alltid vara trevlig och schysst. Det är jätteviktigt och lojal. Men du behöver inte vara övertrevlig och låta någon köra över dig. Utan stå på dig också. Jag tycker det är superviktigt. Det är dags för att käka lunt. Något litet enkelt. Ja, nu är jag. Nu. Jag är så hungrig. Vi har pratat om mat. Får jag en hamburgare till lunch? Absolut. Du får vad du vill. Vad bra. Tack så mycket för alla ni som lyssnat. Gå in och prenumerera på kanalen. Följ Zeina, Zeinas Kitchen på Instagram. Vi kommer länka ner allting i beskrivningen. Tack för er stund.